Det var när vi besökte en nöjespark med barnen som jag kom på hur vi skulle kunna göra. Vi behövde helt enkelt en robot för att kunna simulera avåkningen. Som ni ser här nu så kan man ju återskapa alla typer av rörelser och hastigheter i den här. Nu är ju denna programmerad för en nöjespark här, så att i verkligheten så går det lite fortare än så här, men principen är ju densamma. Vi fäste en bilstol med bälte på roboten och i vårt provlaboratorium kunde vi nu simulera olika typer av avåkningar för att utveckla tekniska lösningar. Såna här byglar kan vi inte ha i våran bil. Men vi har ju det vanliga bältet i bilen och det vi har gjort är att vi har en elektrisk reversibel motor i bältet så att vi kan dra åt bältena innan en kritisk situation, så som en avkörningsolycka till exempel här. Det i kombination med att ha bra sidostöd i stolen gör att vi sitter säkert och bra kvar i våran stol i en sån här stökig sekvens som det blir när vi har hamnat utanför vägen.